Starten har gått, de är iväg. Lite sämre ut här, tre Soul of Chess när ett Jungle Vibes tar ledningen. Utmanas rejält av två Light Display, fem Gordy. Fyra är fyra Exceed Pleasure. Följer på 56 Miss Memas, har invändigt om sig tre Soul of Chess in i svängen. Ska vi se vad första 400 meterna för ett Jungle Vibes går på 24,1. En längd före två Light Display finns i andra spår. Bakifrån då vid Rail nu 4 Exceed Pleasure upp på tredje, på fjärde 5 Gordy. Ryggen på 4 Exceed Pleasure, 3 Soul of Chess avslutar 6 Miss Memas. Vi kommer in för upplopp i denna treårslöpning med ett Jungle Vibes, 2 Light Display. Här kommer 3 Soul of Chess, vi får 24-2 på den tredje. Och i ett höj så är 3 Soul of Chess, Carlos Lopez förbi motståndarna. De har inget svar upp på andra, 4 Exceed Pleasure. Femma just nu, 6 Miss Memas. Men 3 Soul of Chess, Carlos Lopez. Ja, de vinner det här loppet enkelt. Före 4 Exceed Pleasure, 2 Light Display, 1 Jungle Vibes, 6 Miss Memas, 5 Gordy. Tränar gör Nils Petersen, Norge.